och sen kommer nyheterna klockan 19.15 som vanligt. God kväll. God afton. Det är helgdagsafton ikväll här i Folkborgen som i hela Sverige. Och ikväll så ska vi ha den sista semifinalen i vår artisttävling Sverigeparaden. Ni vet, tävlingen för artister, för oss som har kommit upp i den här glada medelåldern. Ikväll så tävlar Sixtens Plåga från Horndal i Dalarna. Och ikväll tävlar Ingrid Elmeskog från Uppsala. Och inför helgen ska jag senare i programmet samtala med den blivande biskopen i Linköping, Martin Lind. Och i programmet sjunger också Jenny Olsson här från Norrköping. Och vilka ackompanjerar alla dessa då? Jo, naturligtvis Fredagsbandet. Och vem är kapellmästare? Jo, visst är det Lars-Åke Svantesson. Ja, vi ska börja den här tävlingen. Det är en tävling som heter Sverigeparaden som ni har kunnat följa på fredagarna här. Den började redan i somras med uttagningar i hela Sverige. Och de som vann på sina olika uttagningsorter, det var 9 stycken, de har fått vara med här på fredagarna och tävla. Det är nu 2 stycken kvar utav tävlandena. Vi skulle egentligen varit 3, men det är 2 stycken här idag, för sjukdom har ställt till det så att den tredje inte kan ställa upp. Men vi har 2 stycken tävlande, och första gänget kommer från Dalarna och någonting mycket speciellt vill jag påstå. Sixtens Plåga, hej på dig. Vad heter du? Ja, jag heter då så kallade drivaxel. Det är väl jag som är kapellmästaren då liksom. Den drivande i gänget då? Ja, just det ja. Och Sixtens Plåga förefaller mig vara ett mycket besynligt namn. Ja, vi kanske ska tala om här då att det är Sixten, det var då en katt. Nu finns inte han, för han vart överkörd av en Claes Dominator 48. Det är en skördetröska. Det var bondhemmare Gunnar som körde övan. Det var lite tragiskt. Men... Finns det några musikaliska samband mellan katten och... Ja, det var ju så vi satte igång och repade och det var ett himla liv på katten. Han liksom lät plågad och det var väl liksom det som fick namnet till hela då. Sixtens Plåga. Och ni andra grabbar här, ni har ju väldigt vardagliga utseenden och uppträdanden i övrigt också. Vad heter ni? Ja, jag kanske ska presentera dem här då. Vi har ju en bakom här där det är framaxel. Han står längst fram så vi tyckte det var lämpligt. Ja, det är klart det. Ja. Och sen bakom ser jag tror jag att det har kamaxel. Ja, ja. Sticker fram där. Ja, just det. Och sen har vi han som sitter längst bak. Han heter naturligtvis Vevaxel då. Jo, och sen har vi han då i toppluvan här. Han kallar vi för Smygander. Det går inte så fort för han. Ja, jag förstår jag. Och från Dalarna är ni och vad blir det för typ av musik? Glesbygdspop? Ja, det har vi kallat det hela lite. Ja. Det är lite trallvänligt och enkelt liksom. Ska tjosan hejsan. Jaha, ja. Vad har ni haft för förebilder? Ja, mamma är rätt duktig på dragspel. Hon är väl, annars är det väl, ja. Vi brukar titta på dina program, du sjunger rätt bra. Ja, visst, då har du tagit lite intryck därifrån. Ja, och vi brukar se ut så här allihopa ja. I det här programmet. Och vad heter låten som du tävlar med? Ja, den heter Gasmasen. Den går till hur man ska framställa då en naturgas lite enklare mot att borra som de gjorde uppe i Siljan hemma där nu. Det är lite knasigt uppe i Dalarna. Och så ska ni veta det, att när ni har hört den här gruppen och nästa artist, då får ni där hemma rösta. Ni får telefonnumren när ni har hört den sista artisten. Här kommer Sixtens Plåga och Gasmasen. Varsågoda. Thank you.
strande med någon ny braggad tjej. Då känner man maten börja verka så smart. Och innan man har blinkat då har hon redan gått. Så slänger i bäcken dala djup gas. Här har ni en gasproducerande mas. Nej, behöver man borra, nej, då var glad. En 7-8 liter soffa räcker för en dag. Jag slänger i bäcken dala djup gas. Här har ni en gasproducerande mas. En behöver man borra, nej, då var glad. En 7-8 liter soffa räcker. Ja, så går det när man går ut och säger att vi ska ha artister som är i åldrarna 30-55 år. Då går det så här. Det här var Sixtens plåga från Horndal i Dalarna och första tävlingsbidraget. Det andra kommer här och förmedlas av Inger Ekström.